Hey, da kommt nie wieder auf meinen YouTube-Kanal. Ich habe jetzt gleich jetzt nicht jetzt ein neues Haus, oder? Dann hat er Pils noch. Und dann hat er noch Pils, Singen und Pils noch. 2,8%. Und dann hat er Brücke und mehr Rum, so, ja. Sitte jag som inte tänkte att titta honom. Jag går en bak nu öppen. Det är nog okej. Skubbar mycket. Nej, men den här blir riktigt kul. Skitkul. Så kan jag få en... Ja, men... Fan, jag började komma ut nu. Så kan jag femma för någon mån. Skål nu på er. Hoppas ni gillar videon. Glöm inte att like och kommentera på det här. Så ses vi nästa video. Tjingeling!